Hej och välkomna till Västmanlands Television idag fredag den 15 september. Den kommande veckan med start imorgon lördag är det dags igen för den europeiska trafikantveckan. Ett initiativ som inleddes 2002 och det målet är att uppmuntra alla kommuner i Europa att införa och främja hållbara transportlösningar och ge folk möjlighet att pröva alternativ till bilen. Och jag hälsar Köpen kommuns miljöstrateg Linda Eriksson och klimatrådgivare Evelina Persson. Välkomna hit. Tack så mycket. Jag tänkte börja lite med dig Linda. Berätta lite kort, vad är den här europeiska trafikantveckan heter det? Jo, det är ju som du sa, det är ju ett europeiskt initiativ där man syftar till att uppmuntra och underlätta för människor att resa hållbart. Då miljömässigt hållbart tänker man ju i första hand på resor och transporter som man vill klimatanpassa eller göra mer miljövänliga resor helt enkelt. Mm. Och det här har ju pågått nu en tid, alltså börjar 2002. Hur länge har Köping varit med i det här? Det här är fjärde året i rad som vi är med och bidrar med lite aktiviteter under den här perioden. Och det är ju samma år, eller samma datum varje år, 16-22 september. Mm. Årets tema är ju res hållbart och smart tillsammans. Kan du utveckla det lite grann? Ja, det handlar ju mycket om att vi reser ju väldigt mycket bil i Sverige och även i Köping. Vi är ju ganska så bilberoende här. Och varannan bilresa gör sig med bil. Och ofta är ju bilen ganska tom också, så det finns plats för fler att åka med. Så det handlar om att man ska kunna samåka med varandra, så man inte sitter och åker tomma bilar. Och om man blickar där och lite bakåt, hur ser utvecklingen ut? Går det åt rätt håll? Ja, man vill ju gärna tro det i alla fall, för att det pratas ju väldigt mycket om det här med transporternas miljöpåverkan och så vidare. Så att jag tror man blir mer och mer medveten, men det handlar ju väldigt mycket om det här med att man ska hitta initiativ och uppmuntra, och det gäller att bryta mönster. Man är ju vanlig människa, så att det tar lång tid att bryta trender som man har skapat. Men man pratar om det här då med delad mobilitet, alltså det är det man pratar om, alltså då med samåkning, kollektivtrafik, alltså att man är fler på samma... Man är fler på samma fordon helt enkelt. Ja, ja. Precis. Om vi ska kika lite på programmet då här i Köping då. Du Evelina kommer ju vara delaktig på lite olika håll, kan du berätta lite kort? Ja, jag kommer vara med och mäta däcktryck och även justera så att man tar lite mer eller lite mindre beroende på förutsättningarna för bilarna. Och det är egentligen genom ett insatsprojekt som drivs av Energimyndigheten. Hur viktigt är det där då, just med lufttryck? Och... Jo, det är så här att om man har för lågt däcktryck så både sliter det på däcken och så ökar det bränsleförbränningen. Och har man för högt så sliter det liksom på mitten av däcken. Så det är rätt så viktigt att kolla upp det. Och det är även väldigt många som har felaktigt tryck på grund av att de kör till ett ställe och mäter däcktrycken, och då kanske de har kört ett tak och då är däcken varma och då blir det för litet tryck när de fyller på. Mm. Sen kommer det vara mycket aktiviteter då på Hökartorg och där kommer du också vara med. Jajamän. Berätta lite, vad blir det där? Där så tänkte vi dela ut lite giveaways, det vill säga lite sadelskydd. Förhoppningsvis så att även Köpingborna cyklar när det regnigt. Och det kommer även vara lite andra cykelaktiviteter också där vi visar olika slags cyklar och även kläder tror jag. Ja, så man ska ha rätt utrustning för att cykla också. Så att det finns ju egentligen inga dåliga väder, det finns ju bara dåliga kläder. Så att vi vill väl lyfta fram det också, att det finns möjlighet att cykla. Och även om man tycker att man behöver bil kanske för att åka till affären och handla, så har vi andra sådana här tillbehör till cykel, cykelkärror och lite packlådor och så vidare, så att vi kan cykla även när vi har lite packning. Mm. Och vi samarbetar ju på stan då nästa fredag när vi står där med Köpings bostadsbolag kommer också vara representerade. Svenska Naturskyddsföreningen kommer vara där. NTF kommer vara där. Och de kommer visa lite alternativ till cykelhjälm. Sån här uppföljd man har bakom nacken och det blåser upp en som en luva. Airbag, liksom. Airbag, när man, ja, precis, när man ramlar i backen. Mm. Och även Köpings cykelklubb kommer att vara där och visa upp vad de har för olika inriktningar i sin förening som man kan välja att cykla då, som hobby också. Mm. Mm. Och lite som vi sa här inledningsvis, då, det är alltså då fjärde året nu som ni har det här. Hur brukar intresset vara? Är det svårt att locka folk eller hur brukar det vara? Ja, både och. Alltså, vi står ju på stan så det är klart att vi försöker ju att locka till oss de som går förbi och prata med dem om
resor och cykel då, framförallt eftersom att det är det som vi har lite tema på just på torget. Men jag tycker att folk tycker nog ändå att det är viktigt att vi lyfter fram de här sakerna. Mm. Och lite det jag tänkte fråga också, just kampanjen som helhet, och tycker ni liksom uppfyller den syftet då, och det man vill med den? Jag har väl ingen jättebra svar, men jag hoppas ju det. Jag har inte läst någon utvärdering från de här aktiviteterna, men jag hoppas ju och tror att det ligger i tiden, att det ger lite effekt. Mm. Ja. Jag var inne och, ja, förlåt. Ja, nej, jag tänkte bara säga att även om vi förstås vill att vi implementerar nya förändringar, så det är också viktigt att bara inspirera och ge uppmärksamhet till det här så att folk känner till det i alla fall. Även om de gör fel så vet de att de gör fel. Mm. För jag såg nämligen här, när jag kollade lite på det här, så ser man ju ändå en trend i Europa, även utanför Europa, så att intresset ökar för den här kampanjen och de här frågorna så att säga. Och i fjol var det faktiskt deltagarrekord, och nära 2500 städer från 51 länder. Och Sverige deltog då med 90 kommuner av 290 då. Märker ni av det här också, att det är ett bra driv i det så att säga? Ja, det är ett bra driv i det på det sättet. Sen är det kanske svårt att se det när det är en liten stad, men vi ser ju i andra större städer i Sverige att man satsar ju väldigt mycket på cykel. Man har cykelmotorvägar till exempel i de här större städerna och sådär. Och går man bara utanför Sverige, så Köpenhamn och Nederländerna, Holland är ju otroligt duktiga på det här med cykel. Så det finns ju mycket där vi kan hämta inspiration och titta på. Och jag såg också att det är totalt 7386 permanenta åtgärder i Europa då under fjolåret bara. Så det är mäkta imponerande. Det är ganska mycket. Ja. Mm. Däremot så såg jag då att i år så har endast 58 kommuner i Sverige anmält sig till det här. Alltså det var 90 i fjol. Vad kan det här bero på? Att intresset viker? Eller det kanske inte är intresset som viker. Jag vet inte. Vad har ni tankar? Jag har nog ingen teori om det egentligen, men jag tror inte att intresset viker. Däremot så vet jag ju själv med mig att det är lätt att glömma bort och fylla i att man ska delta i olika aktiviteter. Och många kanske kör det här nu som rutin, att man har det här i sin årsplanering som kommun kanske. Så att det löper på helt enkelt. Det är tre olika delar i det här så att säga, som man kan anmäla sig då som kommun. Då. Och dels då som ni gör då, den här veckan då, som man fyller med lite olika aktiviteter. Sen handlar det också om att implementera då lösningar, alltså permanenta lösningar i kommuner då, som kan vara cykelvägar eller avstängda bilvägar och lite sånt. Då. Och sen då även att man organiserar en bilfri dag. Är det här någonting som de övriga punkterna så att säga, som ni har funderat på någonting här i Köping? Ja, det här med fasta åtgärder har vi väl lite planer på i alla fall, önskemål om man får säga. Vi har ju idag sån här trafikräknare som läser av antal cykelpassager vid tre olika platser i Köpings kommun, där vi varje månad läser av statistik då, hur många som cyklar. Men en dröm är ju att kunna få en sån här mer en stor skärm där det liksom visar antal cyklande. Men det är kostnader i det där, så att det ligger på önskelistan. Mm. Och det är just för att visualisera det här att vi vill gärna att man cyklar i Köping. Det är inte en jättestor stad och det tar inte jättelång tid att ta sig från A till B. Nej. Och just att ni gör mätningar, då ser ni liksom några trender att det blir fler och fler som cyklar, eller hur? Ja, mellan år 1 och år 2 när vi hade dem uppe så var det en ökning. Mellan år 2 och 3 så var det en liten dipp. Och då får man ju vara lite kritisk och kolla upp väder och vind, för det har betydelse. Mm. Så att man kanske inte ska dra jättestora växlar på just statistiken. Men just att synliggöra det här och prata om det som Evelina var inne på, det har också betydelse. Mm. Och vissa kommuner, vi har pratat lite här om däck och sådär, men då har man ju också det här med en bilfri dag. Mm. Kan det vara ett alternativ också för Köping? Det kan absolut vara ett alternativ, men det är ingenting som vi planerar just nu. Men det är väl någonting som alla försöker satsa mot, liksom, lite mer bilfritt och kanske mer öka cykel och gång och göra det lättare så att folk väljer bort bilen själva. Mm. Och nu ni har ju berättat lite vad ni har för aktiviteter. Har ni några andra idéer, om vi säger inför nästa år, som ni ser på önskelistan av nya aktiviteter så att säga? Jag kan nog tänka mig fortsättningsvis att vi försöker uppmuntra och inspirera till att cykla i Köping. Vi har ett bra cykelvägnät och det utvecklas hela tiden.
hittar nya stråk och knyter ihop hela vägnätet. Så cykel blir det säkert någonting. Sen får vi se vad vi hittar på transportsidan. Mm. Och vad tänker du? Jo, men när hon var inne på cykelvägar här, så jag är energi- och klimatrådgivare i Köping, Arboga, Kungsör. Så någonting jag skulle väl sett är väl något slags, om man kan få något slags cykelspår däremellan. Nu kanske det inte går att göra bara på trafikantveckan, men i alla fall kanske ta upp det och se om folk skulle vara intresserade av att cykelpendla mellan de här tre kommunerna. Och det ligger väl lite tid i det här med fördjupad samverkan mellan de här tre kommunerna. Exakt. Så att det är väl jättebra att kunna knyta ihop det även på den vägen. Precis. Men vi får väl se lite hur det utvecklas då inför nästa år. Och den europeiska trafikantveckan då pågår alltså från och med imorgon lördag och fram till fredag den 22 september. Och då får jag tacka så jättemycket för att ni hade möjlighet att komma hit och lycka till här nästa vecka. Tack. Ja, och ikväll med start klockan 18.00 och fram till 21.00 är det premiär för Stadskulls nya och stora ungdomssatsning för hösten. Varje fredag fram till den 27 oktober kommer att arrangeras olika evenemang på Smedjan i Köping. Och vi passade på att kika in nu på eftermiddagen. Vi bestämde oss att vi ville ha lite mer kontinuerligt, för att liksom, annars var det kanske en gång i månaden. Då är det så svårt för andra att hålla koll på när det är. Så vi tänkte att om vi har varje fredag 2 månader ungefär, så är det lättare att hålla koll på. Och då kanske det gynnar ungdomarna mer, då har oftare någonting att göra. Så där. Det var lite så vi tänkte. Och Stadskult är en ideell och fristående ungdomsförening som har funnits ända sedan 1985 och med syftet att ge ungdomarna i Köping möjlighet till aktiviteter, upplevelser och inte minst ett forum att umgås i. Och kvällens utställning består av blandade verk av väldigt unga konstnärer, de flesta är under 18 år. Under kvällen finns även möjlighet att prova på graffiti. Programmet för hösten har fångats upp utifrån ungdomarnas egna önskemål, även om det är Marina som formellt ställt samman det. Alltså, jag vill inte skryta, men det var lite så här, vi skulle tänka till nästa möte. Och sen kom jag med en hel planering för hela hösten och alla bara, ja, men det låter bra. Så det var lite mina idéer, fast jag hade hört dem i rummet liksom. Folk hade ju sagt, ja, men vi borde kanske ta konstiga grejer, så det var inte så att jag kom på allt själv så. Och med höstens storsatsning är tanken att kunna erbjuda någonting för alla. Ja, vi börjar ju ikväll med en konstutställning och sen kommer det vara föreläsningar om e-sport. Det kommer att vara, vad har vi mer? Maskerad. Maskerad med musik. Konsoler. Vad sa du? Xbox. Ja, alltså de får testa spel och sånt där. Alltså tanken, mycket handlar om att vi ville bredda begreppet kultur. För tidigare har vi mest hållit på med musikarrangemang och sånt där. Och vi vill visa ungdomar att det finns så mycket, mycket mer. Så att tanken var egentligen, din tanke var ju att försöka få med allt vi kunde komma på som var kultur. Ja, konst, e-sport, maskerad, open mic, gaming, komik och en avslutande quizkväll. Ja, programmet erbjuder verkligen en bra mix. Framåt våren har ni planer redan där att komma med ett liknande program? Ja, det är förhoppningen. Alltså, och sen hoppas vi att den här satsningen ska liksom få ungdomar intresserade av att hitta på saker. Att de kommer med idéer vad de vill göra och att de vill engagera sig. För vi vill ju att det är de som ska vara här och hitta på vad de vill göra. Så att vi hoppas att det här ger lite inspiration den här hösten till våren. Och så finns det förstås vissa saker att förhålla sig till. Ja, till droger och alkoholfritt självklart. Det här första arret är ju gratis, så det är bara att komma. Det finns lite mycket annat att tänka på och ha kul. Ja, och med det tackar vi här på Västmanlands Television för oss för den här veckan. Vi vill förstås också påminna om att samtliga våra 4 länslag i Hockeyettan har säsongspremiär den här helgen. På vår hemsida kan ni ta del av samtliga 4 lags uppställningar och förutsättningar inför säsongen. Och hur det går i premiären, ja, det återkommer vi med på måndag. Ha nu en riktigt skön helg!